Välkomna tillbaka! Välkomna till internet, hörni! Välkomna till internet! Det här är World Wide Web-versionen av de sex snabba. Vi har två stycken frågor kvar till Markus Krunegård som är så snäll. Han sitter kvar. Han får en applåd. Karin, ja. Det är du. Tack. Varje gång du spelar har löständer på dig som ser ut som vampyrgaddar. Ja. Eller göra en Adam och inleda varje spelning med att lämna ut ditt mobilnummer och uppmana publiken att ringa efter spelningen för att hitta på något kul. Wow. Jag kanske var mer än Daniel i och för sig. Ja, men det var de facto Daniel som lämnade ut mitt mobilnummer. Jag tror att det ska bli en vettig konsert så får det bli numret. Det är nog svårt att sjunga med de där tänderna, även om det säkert är visuellt. Det är jätteroligt när du gör din låt. Jag är en vampyr, jag suger. Jag hade en... Otroligt tantigt av vampyr. Ja, men jag har ju typ sådana här. Jag hade en väldigt dålig idé precis i början när den låten kom. Att jag skulle vända mig om och så hade en blodampull. Jag skulle på dödsmetallis liksom bita sönder den och blöda. Men det var så jävla äckligt att jag på spy istället. Ja, det är äckligt. Ja, det smakar skit alltså. Nej, men, så det blir, men det går ju att byta telefonnummer ofta. Så... Ja, det får man göra. Ni ska få ett bra nummer här, ni som tittar. 0737 88 22 74. 0737 88 22 74. Jag hittade det på Markus hemsida. 0737 88 22 74. Eller markuskrunegard.se finns numret där ifall ni inte hann anteckna. Ring! Vad vet jag vad som kan hända? Va? Vad som helst, gissar jag. Vad roligt. Nästa. Vad glad Marcus Manager ska bli nu när man inte får sova någon mer på nätet. Sista då. En bra text, men en dålig melodi. Ja. Eller en bra melodi, med en dålig text. Oj. En bra text, dålig melodi. Jag kan bara tillägga som bonusinformation att Markus är ju i mitt tycke Sveriges i särklass bästa textförfattare. Ja. Finns ju ingen som är i närheten av det som du gör med dina ord. Verkligen, verkligen. Ja, men jag säger inte emot det. Och min tes här är att Markus texter är viktiga för honom. Ja. Jag skulle välja en dålig text, tror jag, för det är lättare när man sjunger och får liv i det än så här, recitera eller liksom läsa något poetiskt, tror jag, är svårare. Mm. När du skriver musik, börjar du med texten eller börjar du med melodin? Det blir typ samtidigt ofta. Jag brukar börja med något rim och så gärna något som känns lite över gränsen eller så här fel eller konstigt. Ja, och sen så brukar det ramla på. Men det är väl olika liksom. Men det är inte så att du går och skriver ner sköna fraser som jo, du kommer på liksom? Det är ju bra med mobil och sådär. Ja. Prata in och... Sen får man ha den här skamkudden, eller vad heter det, när man lyssnar sen. Skamskudden. Sitta bakom. Det här rimmar ju inte. Du, allvarligt talat, du ska väl göra en skiva med barnlåtar? Det kan du ju göra. Ja, det kan jag det göra. Det förstör ju ingenting för... nej, men det kan man väl göra. Men det finns så mycket annat jag kan göra också. ja. Får jag fråga då, när du skrev Samma nätter väntar alla? För det finns ju en mening som ligger med någon annan tön som är ju briljant. Ja. Jag älskar den delen av den låten. Ja. Var det den första delen du kom på när du gjorde den låten? Nej, det var Samma nätter väntar alla. Det är någon holländsk... Det är typ enda raden som jag har snott rakt av. Det är någon holländsk filosof som har skrivit det. All right. Som jag inte kan namnet på, men... Ja. Har ni inte lyssnat på den låten, gå in och gör det på Spotify. Kanske en av Sveriges fem bästa låtar någonsin. Oj! Ja, det är sant. Oj. Det är helt sant. Fantastiskt. Ja, det var ju... Oj! Jättebra. Jag har gått vidare, Karin. Jag tror det, för att du gick vidare. Vad kul. Du gick vidare. Tack för att du stannade och svarade på två snabba. Tack Markus Krunegård. Tack ni och tack alla som har tittat. Vi ses i tv nästa gång och sen på internet också förstås på www. Där vi är också. Hej, hej!